Hej! Jag har tänkt lite på det här med hur man är när man pratar i telefon. Vissa kan ju ha alldeles olika kroppsställningar. De kan stå upp, sitta ner eller ligga ner. Just mig själv så tror jag att mina röster är väldigt olika beroende på vem jag pratar med. Till exempel om chefen ringer den här. Ja, hallå? Ja, självklart. Ja, jo. Ja, precis som du säger. Ja, helt stirrig när jag går runt i rummet. Ja, jo, ja, okej, jag kan börja då. Ja, jag kan börja kvart tidigare om du vill. Ja, allt som du säger. Ja, bra, hej då. Medans om en kompis ringer. Ja, jo, ja, men han är absolut inte värd dig. Nej, du är värd så mycket bättre. Ja, vad gjorde han så? Ja, men gud, Emma är en sån bitch. Hur kan hon göra så då? Ja. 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 Ja, men du vet, liksom helt chill sådär. Och har ni någon gång varit med om denna? Sitter du och har lektion, ser någon ringer, tänker att måste svara på detta. Eller den klassiska då. Du ligger och sover. Åh, du sover så skönt. Och så. Hallå? Ja. Va? Nej, jag sover inte. Nej, jag var vaken. Jag lovar. Ja, va? Gjorde han så? Nej, gud vad taskigt. En sån bitch. Ja, men vi pratar sen. Hej då. Ja, men ni fattar. Sen så är det säkert många som alltid har den här att de måste stå upp när de pratar, eller de måste sitta ner, eller de måste sitta och rulla tummarna så här. Ja, det går väl inte när man ska prata i telefon och grejer, men ja. Nej, du, vad? Hur brukar jag göra? Jag vet inte riktigt faktiskt. Som sagt, fast när min chef ringer, då står jag för det mesta upp och går omkring så här, ger vakt fram och tillbaka och är stirrig och ja, ni fattar, men ja, annars brukar jag också gilla att ligga ner lite, du vet, så här bara och upp med benen och bara. Jo, men det är ganska bekvämt och så. Däremot hatar jag att prata med folk som äter mat samtidigt som man pratar. Man hör det här smaskandet bara. Vad gjorde han så? Gud vad bitchigt. Nej, det gillar jag inte alls. Nej, men tänk efter lite nästa gång du ska prata i telefon. Tänk hur du beter dig. För jag tänkte efter lite det senaste. Om jag hade sett mig själv när jag pratade i telefon, då hade jag ju skämts lite kanske. Ja. Men så, ha det bra!